Hallå det. Ja, kom. Ja, jag har inte kommit. Oj. Där har de. Han ligger bakom det. Om jag vill ha den här då? Vilken ska jag ta? Ja, kom! Den eller den? Alltså ditt jävla mongo! Nej! Jag trodde det var en teknie! Okej. Bytte du bort AK? Jag trodde det var en teknie! Alltså du är dum i huvudet, Ludi! Det var inte med flit, jag lovar! Alltså sluta trolla nu, det var är samma med streamen igen! Det var inte med flit! Du tar inte upp en jävla teknie någon gång! Om jag lägger en teknie så vill jag ha den! Fan tror du själv? BP. Kör muggen! Ett rumpel. Bra, kör bara nu! Stanna! Pusha en klod i då, bomben! Höger. Asså, sprider sig nog dit, han har 5 HP i höger. Jag tar honom. Han har inte 5 HP. Jag dinkar han ju för fan honken! Spela smart. Han dog, 5 HP dog. Jam! Spela smart. Bomben är för du. Jag har 5 HP. Han är på site. Han peakar inte första gången. Vad gör du? Asså, vad gör du, Ken? Asså, Ken, vad gör du helt seriöst? Jo, du. Vadå, jo, du? Sluta bara vara dryg, jag kommer att slå dig, Ken. Du säger alltid ja du då du spelar som ett CP-barn. Jag hade 5 HP, jag hade inte så mycket val. Och då hade inget val? Han deffar ju inte ens! Jävla idiot, fan. Ja, det där var fan dumt spelat. Ja, men jag fattar inte vad han har för fel. Vad fan köper ni för? Men kan det mongo, jag orkar inte, nu är jag tilt. Lämna fan inte kake själv. Ludi, boosta mig. Nej, jag ska ge en honk. Nej, en är bostad, jävla mongo. Hjälp mig. Chilla, jag låter dem gå ut mitt. Där är det play alltså. Kolla, nu kommer jag i ryggen bakom dem. Du gör det! Du gör det! Jag gör det! Nej! Nej! Kaffeknugen, du fick ju ett uppdrag tidigare som du ska fixa. Gå in på min Facebook, sen tar du min over, eller min sån här header där. På min, header? Header heter Header! Du sa heater. Heater. Vi pratar ju svenska. Heater. Heater med i. Ja, är det svenska oh! Väl omslag? Jag såg jag de vad jag gjorde eller? Planta inte där. Planta bakom Sebbe. Ja, det där är inte bra. Mina hörrar. Hoppe, nere nu. Hoppe, svaj. Alltså, lämna inte jag en med en. Oh! 4 skott. Muggen. Muggen. Jag syns jag på skörna. Muggen. Muggen! Muggen! Asså! Vad fan! Asså! Du är sämst! Men jag inte tänkte att försöka döda han. Jag ville ju bara vinna rundan. Nej, du är sämst! Då jag slösa alla skott. Så jävla bott! Men ville jag döda han eller? Nej. Bra, kör in, jag flashar. Va? Han har fusk! Han ja, skjuter genom smoken genom fucking dörren! Vem snörde? Muggen! Var det min egen? Det är din egen. Jag snörde han ut genom fönstret. Nej! Då gjorde jag. Det är någon jävla bugg. Håll på taggade sajten mot CP. Alltså hur dålig är jag? Jag är sämst. Mugg! Jag menar alltså jag vet inte ens hur det är möjligt. Muggen, du är sämst! Du har det i helvete 30 gånger! Easy. What? Why? Vart var du? Jag såg dig aldrig! Han såg ingenting! What the fuck? Du knivar en buddy game loot. Han gör det. Hej. Ja, det är, vi har så här gruppen tydligen uppe så nearby kan jag joina. Vad fan då? Kickan kan! Och du? Kickan kan! Ska jag visa hur man kickar folk? Så sticker kan nu lobbyn! Vad gör du, Ken? Vad är det för jävla fel? Han ska inte vara med! Kicka han! Alltså, jag orkar inte spela nu när jag är bara sur. Alltså, Ken. Du har ju något brutalt. Men vi är ju inte sur! Det är ju du som gör mig sur! Jävla mongo. Hjälp, hojet! Kom nu. Han är långt bak, eller? Han måste vara bakom stenen. Vad gör ni? Det är jag! Han snodde, han försökte sno cykeln. Droppa, Ludi, gå inte fort nu!
Judy! Han är ute! Lastbil! Lastbil och bank! Båda där! Båda! Judy, har du på micken eller är du Mongo? Ja, jag har på! Men du springer ju för fan bara autopilot i CP! Jag sitter och äter samtidigt! Sluta ät! Men jag är ju hungrig! Nej! Är jag väl visst? Vadå nä? Vad fan vet om jag är hungrig eller inte? Jävla Mongo! Alltså. Jag är ju svinhungrig, nu är jag ju mätt, nu kommer jag ju poppa häst. Okej, okay, ska jag bara one taps, okej. Okay. Only one taps from now on from me, okej? Okay? Can I get the boost medal? Yes? I do one taps? Yes. Bomb for you, lover. One tap for you. They talk about my one taps. Vars fan får P90? Oh my god. B-hus. Noskippar honom får en femma, Ludi. Okej. Okay. Det är en cold serpon. 42 du är på. Noskippar honom. Är det en femma? Femma? Ja. Chilla nu. Det är låg. Göm dig, Ken. Jag har bomben. Göm dig, Ken. Du har bomben. Men lugn, kill. Men alla står öppet och har panik. Ja, men jag måste ju hitta en position. Passa ni om det, hörn. Gå lugn. Det hörde han. Lopp, tror jag. Kamp! Va? Gå in i kanten! Ja, nu. Ja, men jag vill inte att det ska fläka orange, han håller någon annan. Han gör inte det. Det går omöjligt. Jag späckar alla. Nej! Jag pikar mig av en. Vadå, nej? Nej! Han väntar till där! Han pikade! Kamp! Ken, nu är du inte med i CS en gång till! Ken, stäng spelet nu! Ken, du inte, jag kommer inte vara med om Ken är med! Alltså Ken, vad gör du? Sluta skratta, Ken! Vad fan var det Burst på fan? Jävla Mongo! Statan, Burst är sjuk! Jävla idiot, jävel! Nej, jag ska flicka tillbaka! Det var det bästa. Ja, men hur dålig är du, Ken? Är du global? Ja, men är han global eller drivan? Det var kul. Ja, men är han seriös, Ken, eller? Door, door A, outside A, door. Någon flashar B, typ. Outside, below you, huge! Jag skannar alla äb, åh, vad har du för fel? Ja, men en flash A eller B. Ingen flash som kastar över taket. Lugn. Där runnen skulle vi ha haft för länge sen. Ja, men varför dog du då? För de rushar in. Alltså k***. En är A main. Har pushat. Muggen, har pushat. Offside låg uppe. Nice move. Sight. Amen. Amen. Jag trodde inte så på det. Så lyssnar ingen. Men jag tror inte på det. Ja, men då, vad fan ska jag prata då om ni inte ens lyssnar? Då är det bara lika bra att jag typ går ur PS och stänger av spelet. Jävla nötter. Big bomben. T-spawn. T-spawn. Kan Cam stänga av micken om man hör någon? Kan jag få stå i RL? Jag ger det ändå. Sluta för helvete och pissa då vi spelar CS. Aj. Jag fick kramp. Jag går ramp. Jag har inte ens. Ja, jag går hel. Ska vi spela yard fläsk i min? Jo då. Nice. Gillar du fläsk? Är det fett? Jo. Vilket? Nu kommer Ludo dö efter en sex. Där dog han. Bomblob. Vad sa du? Va? Va? Fett! Va? Det är fyra pang för hästen. Nu kommer de att tro att vi är jättebra. Då vet man då att man ska då aldrig let down on Ludo, man. Nej, du. Honken. Gör du upp? Bort! Han plantar upp! Vad gör du? Vad han springer upp ju, jag hinner ju fan upp för stegen också. Stegen. Han plantar ju på silo. På silo.
Nej. Jag sa ju det, Honken, att du öppnade dörren hade du haft någon. Han var ju secret, du hörde. Bomben ligger ju där nere, Honken! Han är ju fa... Va? Ja, bomben låg ju nere vid silo, dum jävel. Vad står? Fan, är du mongo? Vad gör du? Varför öppnade du dörren? Han öppnade dörren och pangade, du hörde att han plantade nere. Han gick ju för en steg ju. På silo! På silon och tog bomben. Vilken jävla silo. Du säger, de säger retard åt till och med. Du fan vet jag om man kan planta där och gå upp en steg på silo. Du hör väl? Han klättrade upp, tog bomben som låg där uppe på räcket, hoppade ner, plantade för secret där du stod. Så om du hade öppnat dörren hade du fått en freaking, ja. Men då går du tillbaka. Han gick ju för en steg ju. Och du trodde han gick av. Ja, silo. Jag vet inte vad silo är. Det är ett jävla silo på bombsite B, vad fan tror du? Ja, det visste du inte jag eller? Vadå, det visste inte du? Jag spelade nu 3 gånger sedan kom ut. Jävla mongo. Du är fan sämre än Ludi. Och för fan alltid varit ett silo där. Det har aldrig varit en stege upp där. Ja, jo. Första gången banan kom med. Dagen efter då släpptes en stege där, för alla plantade där och tog sig inte runt. I princip. Nej! Vars? Han är garbage. Hitta bort. Vad gör du? Så, ta, in och ta. In höger. Hitta bort. In höger. Deploying flashbang. Jaha, jag sa ju att han var vänster. Säger ni att han är höger då, han är vänster? Du kan få... Nej, du slapp. Gå ut. One side. Hey, mate. Nice. Vänt på mig. Oh, mot två. Nej, Ludi! Alltså, vad gör du, Ludi? Oj. Jag trodde inte det var så close. Ja, men här fattar du ju. Nej! Hur är det möjligt? Varför gå? Alltså, jag fattar inte. Planta safe där. 2v2, 1 HP. What the fuck? Fille vart en dvärg! Va? Vad hände? Vad hände? Va? Jag vet inte. Är du kort för dig också eller? Nej. Vadå då? Du är typ 5 cm hög! Fil, var är ni då? Connect. Så snälla. Connect. Nej, du har en ryggen. Connect med ryggen i min. Men vad gör ni? Ludi, vad gör Ludi? Jag med. Vad gör Ludi? Men vad ska jag göra? Jag kan trycka allt F10, Ludi. Jag är muggen, vill du ha öka? Vänta, inte han. Göm dig från Palace. Jag kastar den till dig. Gobbing Palace. Nej, inte nu, inte nu. Jo. Han ska hoppa Palace, gör ingenting. Han är ute nu, Ludi. Ja, men jag hjälper med en ark. Död B-hus. Död han nu. Ja. En till B-hus. Nu, här. Varså arka. Det där är teamplay. Här fan du. En sätta. Ingen tid. I'm defusing the bomb. Kikimo. No time for professional.